Vad är du för en liten charmör? Ja, jag är jämnår med Laila. Så ja. Behöver inte säga mer om det. Adopterad. Gammal alltså. Nej, ung. Vi är fortfarande unga. Ja, det är bra. Jag tror att det tycker jag också. Ja, det, det var charmigt sagt. Adopterad från Iran, mars 73. Sjungit karaoke mycket. Haft tre låtar spelade i radio genom åren. 98, 99, 01. Jag tänkte sjunga Joe Cocker, You Are So Beautiful To Me. You are so beautiful to me. You are so beautiful to me. Can't you see you're everything I hope for? You're everything I dream and more. Oh, you are so beautiful to me. Att stå på just idolscenen tror jag inte är din grej. Eller jag vet att det inte är din grej. När du hittar en skön grej och får uppskattning på den här karaoke-scenen som jag tycker är skitbra att den finns. Fan, bli bäst i karaoke. Vinn karaoke. Det, det kommer jag inte bli, för det finns andra som är bättre än mig. Okej. Okay. Men jag kan fortsätta att vara bra. Det tycker det, du ska det, göra. Ha det så bra, Rickard. Tack för att du kom, Rickard. Tack. Ja. Hej. Hej. Hej.